Och nu hälsar jag dig välkommen, ordförande för juryn i Stora retorikpriset, Klara Härjestam. Tack, Barbro. Jag börjar med att dyka ner på golvet för att hämta upp en grej från barnens lekrum. Den här pusselbiten. Jag tänker att om ni föreställer er här nu att den här läggs på golvet. Och där har den legat hemma på vårt lekrumsgolv. Och sen om det står en person på den sidan så säger den, ja, det ligger en sexa här på golvet. Men om det står en person på den där sidan, då säger den, det ligger en nia där på golvet. Båda liksom helt rätt och ändå är det helt orimligt. Hur kan det vara så här? Säkert har du stött på det här fenomenet kanske redan idag eller åtminstone senaste veckan. När någon tycker någonting som är helt obegripligt från där du står. Hur brukar vi då hantera det här märkliga och kanske skrämmande när någon tycker någonting så konstigt? Ibland så skriker vi bara högre. Det är en nia! Det här har hänt hemma i vårt lekrum också. Jag har hört femåringen stå där när storebror konstaterar att det ligger en nia på golvet. Och femåringen är helt faktaresistent faktiskt. Och säger bestämt att det är en sexa. Och jag förstår att det spelar liksom ingen roll när jag hör hur det eskalerar till skrik. Det är en sexa! Det spelar ingen roll om jag skulle kliva in och så flytta femåringen från den sidan och lyfta till den andra. Då skulle effekten bara bli händer för öronen, stängda ögon. Det är visst en sexa! Men så gör ju inte vi. Inte på sociala medier heller. Ett annat sätt att hantera det här är att avfärda den andra sidan bara som idioter. En idiot som inte förstår siffror behöver inte jag bry mig om överhuvudtaget. Jag vet ju att det är en nia. Att skrika och att kalla andra för idioter, det kanske känns lite barnsligt. Ett mer civiliserat sätt att hantera det här, det skulle då kunna vara att försöka styrka sin egen position. Ni vet, 10 miljarder flugor kan inte ha fel, ät skitregeln. Så, om du står här och du tycker att du ser en nia, så tänker du, jag behöver bekräftelse på det här. Så du tar in en expert från de egna leden, någon du känner som kan det här med siffror väldigt, väldigt bra. Som också ställer sig där och säger, ja absolut, det är en nia. Skönt, då kan du andas ut. En expert från dina egna led har sagt någonting som du vill höra. Inget av de här sätten leder till att vi förstår varann bättre. Och jag menar att den förståelsen är eftersträvansvärd. Med förståelse för fler perspektiv, då kan vi lösa gemensamma problem. Problem som är de samma men som kanske drabbar oss på olika sätt. Någon måste sluta köra bil och någon annan får fly från sitt hem på grund av klimatet. Någon får översvämning och någon annan får torka. Det är samma problem men olika effekter. Och med större förståelse för de här olikingarna, de där idioterna på andra sidan, så kan vi också få fler vänner. Livet blir liksom rikare. Om vi försöker förstå varandra, då minskar också rädslan för det där som tycktes så främmande. Den där idioten blir inte lika skrämmande längre. Och tyvärr så kämpar vi till viss del mot biologin här. Vi är liksom genetiskt kodade att främst bry oss om det som är lika oss själva. Det här finns en mängd studier på. Ett exempel, där har man ställt testdeltagare inför scenariot. Huset brinner ner, i vilken ordning räddar du dina familjemedlemmar eller människorna som bor i huset? Och då är det så att vi faktiskt väljer att rädda även de i familjen som vi är mest lika. När jag hörde det här så knöt det sig nästan i magen. Det kändes ju inte bra. Alltså jag vill inte att det ska vara så. Och tack och lov. Inom socialpsykologin så finns det då en teori som heter The Expanded Sense of We. Alltså att vi faktiskt har förmågan att utöka vilka vi inkluderar i det här viet. Vilka vi tycker är viktiga att rädda när det brinner i vårt hus. Och framförallt så verkar det här påverkas av hur vi växer upp. Några som visade detta, det var Samuel och Pearl Olliner.
De forskade efter andra världskriget och hade då, de var intresserade av att se vad som drev de som var icke-judar men som riskerade sina liv för att rädda judar under andra världskriget. Fanns det några likheter mellan dem? Och det verkade ha att göra med att de människorna ofta hade vuxit upp i områden som hade präglats av mångfald. Där det bodde väldigt många olika personer. Att de hade mött olikingar genom sitt liv. Det gjorde att de också kunde känna en samhörighet med den som var främmande. Och den här rädslan som den då rådande ideologin tryckte på folket, den kom inte åt de här människorna. Och deras brist på rädsla räddade liv. Vår vardag är sällan så dramatisk. Men vad kan du göra här och nu för att ersätta rädslan med förståelse? Ett klokt och retoriskt förhållningssätt till detta, det är att det kan vara på ett annat vis. Det är en av de klassiska definitionerna på vad retorik är. Medan filosofin ägnar sig åt sanningen så ägnar sig retoriken åt det sannolika. Det som också kan vara på ett annat sätt. Och det är också det som förra årets pristagare paret Rosling många gånger visar. När vi plötsligt får se världen från helt andra perspektiv. Och utgår du ifrån att den där andra idioten faktiskt också kan ha rätt, så kanske det känns lite jobbigt, men du är inte sämre för det. Du är inte sämre för att du har fel. Och det kanske låter självklart, men vi är ganska duktiga på att hålla våra åsikter nära vår identitet. Och vi kopplar samman dem så tätt så att vi gör oss själva sårbara. Jag är en sån här person som hittar en vännerreferens för allt i livet. Alltså tv-serien Vänner. Och ni ska få en sån här också. Här så är det så att Ross, professorn, naturvetaren, paleontologen, han håller hårt på evolutionsteorin. Phoebe, hon är lite mer frisinnad och tänker att ja, det är väl en teori av flera. Och en hel dag ägnar Ross åt att försöka övertyga Phoebe om att evolutionsteorin är sann. Och i slutet av dagen så låter det så här. Uh-oh, it's scary scientist man. Okay, Phoebe, this is it. In this briefcase, I carry actual scientific facts. A briefcase of facts, if you will. Some of these fossils are over 200 million years old. Okay, look, before you even start, I'm not denying evolution, okay? I'm just saying that it's one of the possibilities. It's the only possibility, Phoebe. Okay. Ross, could you just open your mind like this much? Okay. Now, wasn't there a time when the brightest minds in the world believed that the Earth was flat? And up until, like, what, 50 years ago, you all thought the atom was the smallest thing until you split it open and this, like, whole mess of crap came out. Now, are you telling me that you are so unbelievably arrogant that you can't admit that there's a teeny tiny possibility that you could be wrong about this? There might be a teeny tiny possibility. Can't believe you caved. What? You just abandoned your whole belief system. Mm. No, I mean, before I didn't agree with you, but at least I respected you. But... How are you going to go into work tomorrow? Oh. How are you going to face the other science guys? How are you going to face yourself? Det vi ser är att när Ross ändå antar lite grann av det här retoriska förhållningssättet, när han öppnar möjligheten till att han skulle kunna ha fel, då blir Phoebe väldigt sur och upprörd. Alltså, vi har gjort det svårt för oss själva här. Det kan liksom kosta på att ha det här retoriska förhållningssättet. Plötsligt så
så klandrar hon honom för att han övergav sina principer. Och jag tycker det är dumt att vi har gjort det så svårt för oss själva. Jag skulle gärna se en politiker som vågade säga, ja, för ett år sedan då tänkte jag så här, men så har det hänt vissa grejer och nu tänker jag annorlunda. Jag skulle önska att vi inte var så snabba med att placera varandra i fack på föräldramötet eller i fotbollsklubben när någon uttrycker en åsikt och bara säger att aha, då är du en sån person för att du hade den åsikten. Vi är alla människor som försöker navigera en ganska komplex värld och hitta ett gott sätt att leva. Vi försöker alla ta reda på hur vi bäst ska hantera den där nian eller sexan. Så även om det kostar på så hoppas jag att du vill vara lite modigare och eftersträva ett mer retoriskt förhållningssätt framöver. Om vi börjar så hoppas vi på att det blir det nya normala samtalsläget. Ett annat tips för att förstå ett annat perspektiv, det är att vidga vyerna i tid och rum. Ställ frågor. Vad ser du mer än en nia? Vad gjorde du innan du klev upp här och såg en nia? Kan du beskriva vad du ser utöver det? Hur kommer det sig att du har hamnat där? Skulle det kunna vara en annan siffra? Och ett tredje sätt för att förstå ett annat perspektiv, det är att anta att den där idioten faktiskt också vill väl. Och då vill jag berätta om en tjej som heter Megan Phelps Roper. Hon växte upp i en liten kyrka i USA som blev känd för sina hataktioner mot HBTQ-communityn. Hon var den som var högljudd på Twitter. Men där mötte hon också motstånd. Och sen så mötte hon så pass mycket motstånd och sån typ av motstånd som fick henne att faktiskt tänka om och lämna den här kyrkan. Och det här berättade hon om i ett TED-talk och hon har skrivit en bok om det också. Bland annat så gjorde det de hon mötte antog att hon ändå någonstans ville väl. Att hon med den världsbild hon hade trodde att hon gjorde det rätta. Hur märkligt en kan te sig så är det ju sällan ondskan själv som står där och skriker att det är en sexa. Så anta att den där andra personen också bara vill väl. Då finns det förutsättningar för att faktiskt förstå fler perspektiv. Den här ska jag ta hem till lekrummet igen. Men jag ska berätta om en annan scen som faktiskt också utspelade sig där hemma. Det var femåringen som ännu en gång ropade högt. Mamma, mamma, kom och kolla! Alltså, kolla här, om jag står här, då är det en nia. Men om jag bara flyttar mig lite, då är det en sexa. Så storebror hade också rätt. Om du bara flyttar dig lite grann från din bekväma plats där du har rätt. Kan en fyraåring och en femåring så kan du.